Good morning everybody. Och välkommen till en ny vlogg hemma i vårat hem. Idag Fredrik är hemma, så ni kommer få ta del av honom. Just nu as we speak så är Fredrik ute med vårat barn på en promenad. Och vi har precis gått upp, klockan är ganska mycket. Alltså vi tog sommar i morse sen när vi ville lägga spel på bilspel och pratat skit i sängen. Och nu bara, nu kör vi. Häng med en dag i vårt hem. Och man tycker ju att jag hade kunnat städa till exempel här innan jag startade vloggen. Eller så hade jag kunnat städa här till exempel. Om jag hade varit väldigt organiserad så hade jag också kunnat plocka undan i våran hall. Men det har jag inte gjort. Och som i de flesta andra rum så ligger det bara grejer precis överallt. Jag ska städa lite idag, men till skillnad mot mina vanliga vloggar, du vet allt jag gör i vloggar är att städa. Så ska vi typ plocka in lite gräsklippor och sånt inför vintern. Och ni ska få se poolen och ja, ni fattar. Men nu ska jag gå och göra lite hudvård innan vi äter frukost. Dagens vlogg är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Bylycos nya svinprisvärda hudvård. Jag har testat de här ett tag, en del produkter längre än andra beroende lite på när man klarar produktion och sånt. Men Bylyco då, som är Lycos egna hudvårdsmärke, har släppt egen hudvård. Och jag har testat som sagt majoriteten av produkterna ett ganska bra tag. Och för den här prislappen hörni, holy shit, det är bra alltså. Vi har en rengöring, den ska jag såklart använda. Det här heter Refresh Sesh Cleansing Gel. Och det är en klassisk geltvål. Väldigt trevlig, härligt rengörande utan att vara för uttorkande. Vi har två stycken typ toner-varianter. Vi har den klassiska BHA-tonen. Otrolig BHA. Det här är den produkten som jag har använt mest. Och det är en exfoliering som hjälper jättetycket till om ni har orenheter och finnar och sånt. Jag har mycket sådana här småknottor och så runt pann, eller vad heter det? Runt hakan som jag älskar att använda den här till. Sen har de en hydrating toner. Jag har inte testat den här så jättemycket. Men det jag kan märka att jag får en fin lyster och jättehärlig återfuktning. När jag säger att de här är billiga hörni, alltså då menar jag, alltså de här produkterna är billiga. Men de kostar i alla fall mellan 99 kronor och 169 kronor. Och jag kan inte allt i huvudet, men jag tror att ni kan gissa att till exempel rengöringen är billigast och serumen dyrast. Och låt oss komma till det. Vi har ju då egentligen två kategorier utav serum, för de ser lite annorlunda ut. Men vi har tre stycken serum i den här förpackningen. Och det är Hyaluronic Acid Serum som heter Hydra Halo. Sen har vi Bright Light Vitamin C Serum. Och vi har Sassy Glassy Niacinamid Serum. Och i den här förpackningen, och det är helt enkelt för att det är lite olika liksom så, så har du en lite mer aktiv produkt. Och det här är då Elastic Fantastic Bakuchiol Serum. Bakuchiol brukar man ju säga är, du vet, så naturligt retinol. Det ska ha lite samma effekter som retinol utan biverkningarna. Jag kan inte säga jättemycket om Bakuchiol serumet, för det är en av de produkterna som behövs ganska lång tid för att ge en åsikt om. Men både niacinamid serumet och återfuktande serumet känner jag att jag har en åsikt om. Vitamin C serumet är nice. Hur som helst så tänker jag idag att jag ska, just det här, jag glömde nästan det viktigaste. De har ju också såklart en kräm. Det här är Moisture Mania. Jag tycker det är så gulliga förpackningar och namn. Det här är face cream och den har typ vitamin E. Det är en ganska rik kräm, men den är inte fet, så jag tror att den funkar för de allra flesta. Jag ska använda den slags så får ni se. Jag börjar med att wash my face. Ni ser att rengöringen är en sån här klassisk liksom tvålsituation, men den torkar inte ut min torra hud. Jag har inte upplevt det alls. Och den rengör väldigt fint och milt. Och vi har så små tassarna, det är mitt barn som springer runt mig. Jag tvättar inte alltid ansiktet på morgonen. Men idag kände jag för ett, för att visa produkten givetvis. Och två, att det går ju verkligen att använda den på morgonen även om man är torr. Jag kör ett. Hej på dig. Hej, kan jag få lite kräm? Ja, jag har inte kommit till krämen, men du kan få här. Vi har ju, alltså Fredrik har också hunnit testa ut lite grann. Framförallt så har han hunnit testa de sakerna som kanske min hud inte älskar svin mycket. Plus att jag kan inte testa, ni vet så, 100 nya produkter på en sekund. Men den där gillar ju du ju, eller? Den här är skön. Den är, doftar lite, den är doftsatt men inte så störigt liksom. Nej. Doftar väldigt, väldigt milt, men det funkar bra. Har du ett streck så? Ja, jag ska fortsätta. Hur som helst, jag börjar idag med, på dagen, varsågod. Jag börjar på dagen med hydrating toner bara. För att återfukta lite. Vanligtvis så kör jag BHA på morgonen, kan göra, men så här års överexfolierar inte jag min hud. Så jag kör exfoliering bara 2-3 gånger i veckan kanske så här års. Och även om
BHA-tonen är fantastisk, så räcker det för att jag ska få fantastiska resultat. Men hydrating toner kör jag morgon och kväll. Och sen så lappar jag direkt. Jag tror att jag har niacinamidserumet idag. Ni vet att niacinamid är, jag kladdis, jag ska bara skruva av. Niacinamid är ju en sån här produkt som stärker och balanserar huden. Så den passar egentligen för alla. Men det som många använder det till nu för tiden, det är ju att få den här glass skin effekten. Och man får ett sjukt fint lyster. Men stärker huden, balanserar huden, om du väljer olja och så, så är niacinamid otroligt. Och om du är torr så hjälper det till att stärka hudbarriären och så. Jag låter dem där sjunka in bara lite grann. Vanligtvis behöver ni inte det, men jag upplever att det är för att inte jag ska gå runt sen och bara, jag är så klibbig. Så väntar jag lite innan hudkrämen går på. Jag kör då alltså hudkrämen, den heter Moisture Mania. Jag har inte hunnit lära mig namnen på de här, kan jag säga. Och jag tar ganska mycket direkt för att jag lägger som ett litet, tänk att det är ett litet masksteg även på morgonen. Det här kommer allt sjunka in på mig utan problem. Jag bara lägger liksom ett lite tjockare lager så att det sjunker in ordentligt. För att vi ska ju vara ute lite och sånt sen, och min hud blir så torr direkt. Men Fredrik tycker också om den jättemycket, jag tycker att den är skithärlig. Och jag kan verkligen varmt rekommendera Bionicos produkter. Om ni vill ha bra, effektiv hudvård som bara funkar och som är väldigt prisvärd. Jag tycker också personligen att alla... alltså utseendet är så himla gulligt. Vi pratar mer om Bionico ikväll när vi gör kvällsrutinen. Men nu ska jag gå och klä på mig. Och sen så ska jag äta frukost. Sen kör vi. Gud, jag ligger så efter i synk med mitt vanliga schema. Klockan är asmycket. Jag vill också inte höra ett enda I told you so. Alltså jag fick lära mig när någon gick igenom det här huset med oss när vi köpte den, att stången ska vara lite böjd för att det håller upp vikten bättre. Jo, jävlar i helvete, när vi somnade häromdagen, eller sov häromdagen, så sprack den här. Det är en jävla... Här är stången liksom. Varför är den här blöt? Nej, det var bara lackan. Så det här är stången. Och här ligger alla mina kläder nu. I en fin och diskret... bajsmacka. Du undrar hur lång pinnen var? Ja. Så här lång är pinnen. Så där lång är pinnen. Varsågod. Vad har du gjort med den pinnen? Har du förklarat det på bloggen? Jag har inte gjort någonting. Har du förklarat vad som har hänt? Jag har förklarat allt vad som har hänt, men jag har inte gjort någonting. Nej, men vi löser en ny pinne idag. Ja, eller senare i veckan. Bara en ny pinne. Latte macchiato, det är inte den. Nej, men cappuccino. Cappuccino. I make coffee for my fiancé in there. Här står jag och äter min rostade macka. Smör, ost, sylt. Superior. Okej. Okay. Ni vet att jag har ju slutat dricka koffein. Sen, alltså det har ju snart gått ett år. Jag slutade dricka efter vi kom hem från Bali förra året. Eller i år, men nej. Nej, jag drack typ ingen koffein på Bali heller typ. Så vi säger väl innan Bali, ja. Men, nu har det gått lite tid. Fått sjukt fin effekt. Mestad ingen kvällsångest och sådär. Så vågar jag dricka lite koffein. Och det är ganska mycket koffein i te för er som inte vet det. Men... jag ska våga dricka lite te på morgonen eller förmiddagarna. Synd, för att kvällste är det bästa teet. Men, och då tänkte jag att jag köpte några nya. Den här luktade så gott i butik. Eller jag tror att de är nya i alla fall. Det är Liptons vanilla caramel och peach mango. Så jag gjorde mig en liten steaming hot mugg här. Och ska testa den här lilla vanilla caramel. Och luktade så vansinnigt jävla gott. Så vi ska se. Om det var två. Oh, nej, är det sönder påsen? Och tappade den i diskmaskin, vilket jävla skämt. Nu står jag på min trapp. Och, håller ni med? Har ni här någonstans? Vill du se hit i kameran? Okej. Fredrik har tagit första gräsklippan. Ja. Alltså de står ju inte ute på vintern då. Åh, kolla vilka fina blommor jag har tagit hand om. Tycker du inte, älskling? Jo, men kolla här. Du har faktiskt två fina blommor i. Ja, jag tänkte på det, pappa. Jag pratade om det häromdagen. Jag vill bara säga det. Våran pool har ju varit sönder. Vi kan prata mer om den sen. Men vi har nu fått... fått. Men de har installerat en ny värmepump. Så våran pool... Oj, oj. Jag snurrar helt åt fel håll. Den ska gå till helvete. Den är helt... fungerar nu. Jag skulle öppna där när jag gick. Ja. Ja.
Ja, skitsamma, jag pratar med en polen sen. Okej, Fredrik kollar på där och plockar upp högtryckstvätten. Gräsklipparna ska vi då, vad heter det, tvätta. Och Harley står här, hej liten, kom till mamma. Oj, vad ledsen du ser ut. What is it? Och det är ju alltså då den här bädden som jag ska bara spola av och så. Och så ska vi bära in den här inne. Men jag ska plocka bort lite för att jag ställde här igår. Lite prylar, jag hade rengjort poolen. Ska fixa det bara. Okej, här är vårt garage. Vi gjorde det asfint i två gånger sedan Fredrik var hemma, tror jag. Innan vi köpte bilen. Så det är ju någon månad sedan nu då. Här är vårt släp, min cykel. Och jag tänker att vi kanske ställer... Där är vår trasiga dammsugare. Som borde ligga på släpet. För det är skräp. Här står Fredrik och rengör det sista. Okej, så här är situationen on the poolish. Som ni kanske vet, vi har en inomhuspool. Den är väldigt stor. Hur lång är den, Fredrik, på långsidan? 10 meter? 8, 10, 8. Jag tror att den är 10, jag har för mig det. Ja, skitsamma. Den lång. Varför frågar jag ens om jag inte lyssnar på ditt svar? Det är också standard. Och sen i alla fall då så har vi inte gjort så mycket med det här. Vi har också bastu där inne och toa och så. Men när vi var... Nu har jag ju ställt in lite blommor här som jag har köpt här nu i höstas. Och nu ställde vi in den där poolväven som vi vanligtvis har ute då. Och sen köpte vi... Kan inte du hålla upp lampan för att jag kan hålla i kameran? Vi köpte... Du kan visa en sån där kula bara. Vi köpte en lampa med 3 stycken såna här. Vad kallar man det? Grejer. När vi var på Rådos. Du kan visa själva... metalldelen då. Överst ligger grejerna. Små. Topparna. Nej, inte topparna. Bottnarna. Åh, så smidig. Så smidig. Hur tycker du att det går? Så här ser den alltså ut. Och så kommer de här att hänga så här. Men vi hade ingen el där i taket. Men vi har ju hela... Om du vill så kan vi ju... Är det en krok där i? Är det en krok i taket? Nej, men är det en krok där i? Ja. Om du vill så kan du sätta på dem där utan lyse, så kan vi hänga bort den så att den inte går sönder. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra faktiskt. Wow! Han ser så jävla sur ut. Han bara, varför sitter vi inte i soffan? Så, och så kan du spara. Ja. Oj! Jättefin ju! Ja, ni får ju förstå i visionen då. Visionen att det sen då ska vara eld i. Men ärligt talat så är den ju fin bara som den är, älskling. Det är inte köpa en större. Nej, det är det faktiskt. Vi diskuterade om vi skulle ha en större än när vi var på Rådos. Men ja. Fredrik ska nu bara ner. Alltså jag har ju då en mängd adventskalender som jag inte har. Det behöver inte vara perfekt heller, älskling. Bara du kan bära ner den. Ja, jag har ju en mängd adventskalender som jag inte kommer att öppna. Och där var en jättestor som har kommit under tiden. Som jag inte vill öppna fler. Och nu, skitsamma. Han ska bära ner dem till jobbrummet innan jag vet vad jag ska göra med dem. Nu ska jag ta mina nya knoppar. Och gå in i mitt nya gästrum. Och sätta på de knapparna. För er då som inte har sett förra veckans vlogg. Så vloggade jag när jag gjorde i ordning det här gästrummet. Och jag vill också berätta det. Att den här jävla tavlan åkte direkt ner. Jag måste köpa en ny sån här. Eller en annan typ av sån här stickigt. Det är skiteffektivt. Alltså jag har inte 100 gånger. Men inte på de här knottriga väggarna. Jag förstår att det här inte kommer vara alla cup of tea. Men det är som små gula söta pumpor typ. Och de ska jag byta ut på handtagen här på garderobsdörrarna. Kolla vad gulligt! Erkänn! Du alltså! Erkänn gulliga. Ja. Och då skulle jag kunna byta på nattduksborden sen, kolla. Så de matchar. Är snart det här rummet är det finaste rummet vi äger. Ja, det är det. Det har jag gjort. Nu kommer du få höra tills vi gör om det här rummet nästa gång. Inte ska vi göra om det här fina rummet som jag har gjort alldeles själv. Jag kan inte med axeln. Fredrik. Varför slickar du på min tass? Varför slickar du på min tass? Hej min kajun.
Men Harley, snälla. Vad är det jag ser? Kan mamma få göra det här en gång? Kan mamma få göra det här en gång? Nu kommer du gå runt till alla dina vänner och säga, ah, kolla vad fin jag gjorde det här rummet, älskling. Ja. Eller hur? Mitt rum. Ja, du får bo här inne när du är dum. Okej, gulligt. Här ser ni då de söta små knopparna. Det här var det enda som inte hann med komma inför min renoveringsvlogg. Och det matchar ju då det gula, du vet. Så jag har lite här och så. Oh, cute! Nu är vi helt så kom. Ja, människorna, de är och tömmer vårt vattensystem. Vi har ett vattensystem. Automatisk bevattning i trädgården. Och den måste man stänga av när frosten börjar komma. Så det håller de på med nu. Fredrik äter. Vill visa din delikata måltid. Snyggt, jag är inte hungrig än, jag ska äta något sen. Men Fredrik äter lite korv med mos. Vilken ungkars måltid, älskling. Ja. Kolla Harley. Harley hoppar ner på golvet, hur ser äter nu? Hoppa ner. Men äta nu betyder inte gosa med mamma. Hur ser äter? Det skulle inte bli en städvlogg idag. Men lik förbannat så ska jag städa i den här vloggen. För att det ser ut som 17 svinstier här. Jag vet inte vad som hände. Men vi har haft fullt ös. Och idag när vi spelar in den här vloggen så är det tisdag. Och på lördag händer någonting i våra liv. Så när den här vloggen kommer upp. Så vet ni vad det är för någonting. Hoppas jag. Men jag vågar inte säga det i den här vloggen ifall att ni inte vet vad det är som gäller. Och då kommer ni förstå varför gumman är lite så stressad. Hetsig. Kolla här vad jag fick häromdagen. Från Caroline Svedbom. Kolla vilka örhängen. Apropå absolut ingenting. ADHD gärna match. Ah, ja. Nu ska jag städa det här med köket. Timelapse nu! Städat köket. Nu är det superfint. Det tog typ 25 minuter. Inte så farligt tycker jag. Här är det också bortplockat och vackert. Golven is none of my business. Jag orkar inte dra fram dammsugan och sånt. Vi ska också. Eller jag ska städa poolhuset eftersom vi har gått där. Och när de. Jag vet inte om de gick så mycket där med bevattningen. Men oavsett så drog vi en massa skit när vi bar in möblerna. Så det ska jag gå bort och städa sen. Men det gör jag lite senare. Jag ska gå in i ett litet möte nu. Även om jag brukar inte jobba så himla mycket med vanligt jobb när jag vloggar. För vloggarna blir inte så roliga. Eftersom jag mest sitter, du vet, så vid datorn. Men jag tänker i alla fall att jag måste gå ner och bara jobba lite grann. För det är ju bara en helt vanlig tisdag. Och ja, det är i alla fall fint. Sen ska vi fixa i hallen och bara lägga all färg och sånt. Det får Fredrik hjälpa till med. Just det, jag måste vattna mina blommor lite. På några ställen, bland annat här inne, och så är några blommorna har väldigt varma element under sig. Så de blir torra väldigt fort. Till exempel mina nya små kallor här. Jag har haft ett par andra kallor här som aldrig blev fina någon himla gång. Så jag har köpt nya. Och de är typ gröna och lite rosa. De är jättefina. Och här är det väldigt varmt elementet, så det är väldigt varmt i köket generellt. Så jag vattnar dem ordentligt. Okej, ADHD-maggan började inspektera alla sina blommor och sånt. Här uppe, så jag kommer på att ni kanske vill se. Ni vet, för det första, min absoluta favoritblomma har fått ett jättestort, nytt, fint blad. Men, jag har ju köpt ganska mycket nya blommor. Bland annat de här två jättefina, vi ska se om ni ser monsterorna som står här. Och... ska se om jag kan hitta en snurr eller? Hallå? Hej hej. Jag håller på att lära mig den här kameran, ni vet. Nej men och jag håller då på att dubbelkolla så att ingen utav blommorna har löss. För att om en har löss, då har alla löss. Och det är den här gumman inte sugen på att få på alla dessa blommor. Så jag tar hand om dem väldigt mycket. Jag älskar att hålla på med blommorna. Men oj, nu hällde jag ut vatten på bordet. Utmärkt. Nej men jag håller på med dem väldigt mycket. Och se till att de mår bra. Och den här har fått flera stycken nya skott. Sen jag planterade in den.
Jättefin, jag vet inte riktigt vad den här heter. Men den är i alla fall jättefin, den har snabbt blivit en favorit. Och de här allihopa är nya. Vilket är glad för att jag var tvungen att klippa av ganska mycket av bladen när jag köpte den. Ja, nej men så jag håller bara på med blommorna lite nu. Fredrik har börjat borta i hallen och plockat bort saker. Så jag ska gå bort igen på honom strax. Pappa skulle komma snart, den där byrån som står i hallen ska... Åh, jag har fått ett skott på den här! Oh my goodness! Look, it's just a baby! Alla har ett skitrum. Vill du visa vårat skitrum, Fredrik? Mm. Varsågod. Mm. Här slänger vi in alla saker som vi just nu inte vet vad vi ska göra av. Jag ska slänga in lite mer skit här nu. Det är nästa projekt att göra i ordning här inne. En annan gång. En annan gång. Där är Steven. Steven letade efter. Har letat efter Steven? Jag letade efter den här när jag skulle göra i ordning. När jag skulle göra i ordning gardinerna i det andra rummet. Nu plockade vi bort här. För det är den här då som min bonusmamma ska ha. Och vi ska bara ta bort spegeln nu. Så att den är lättare att frakta. Den här steamen, jag har den från Steamery. Den köpte jag på era rekommendation. Jag frågade på sociala medier, på Instagram. Och ni var så många som rekommenderade den här. Den är så jävla bra. Alltså jag är så nöjd. Du vet när man bara vill fixa till en klänning och så lite fort. Jag ska bara fixa ut de värsta... sådana här krisisarna. Hör du pappa, du smälter mig med det här rummet. Vad tycker du om de nya knopparna då? Mm, vad fina knoppar. Ser det ut som sådana här ballonger? Så här. Mm, det ser ut som pumpor tycker jag. Nej, de är orangea. Men du tycker ju att det här rummet är rosa, så din färgkombination kan vi... Är de orange? Nej, de är gula. Klubba härja. Okej, okay, ska ni bära ut det där eller? Jag bär ut den här. Okej. Okay. Du, TG, du vet att det bara är gamla människor som har finanserna i pappersformat va? Nej, men det är så när det blir krig nu där som heter, när ryssen kommer, då är det bra att ha det. Okej. Okay. Pappa sitter och dricker kaffe, Fredrik skulle åka iväg och... lämna ett paket och jag bestämde mig för att vi ska sätta om dammsugan på väggen. Så jag står och rengör den lite grann. Den blir ju jävligt skitig på insidan ska jag säga om man har en Dyson. Så nu håller jag bara på att rengöra den lite grann. Innan vi sätter tillbaka lite ro. Filtret ska ju torka i 24 timmar sedan. Ska du köpa en liten... vad heter det? Hårfön eller något för att få bort allt den. Kan jag få rätt... prata med dina följare och berätta ett bra råd. Tommy Gräs vill berätta ett råd för er. Varsågod. Jag vill ge ett råd här. Skriv aldrig upp ett telefonnummer i plånboken. Och inte vem det är till. Det är inte bra. För då får man tänka på vem är det här till. Varje gång. Ja, men jag börjar ge upp nu på det. Men, ha en bra dag nu med er. Har du någon gissning då? Nej, har du någon aning alls? Du har ingen, du kan inte... Det är ett vanligt nummer, 0480-nummer. Oj, oj, oj. Jag hade en fläskyttefilé som vi plockade upp ifrån frysen. Pappa tyckte vi skulle göra det med mögelost i. Så nu ska jag förbereda det inför middagen om några timmar. Nu ska TG skära köttet. Ah, jag förstår vad du menar. Och så trycker man in där emellan liksom. Jag tror att du har en tiggare vid fötterna. Jag kan få hela den. Den väger mer än vad Harley gör. Det är mer kött på den där än vad det är på hela Harley. Men det är du. Var det ingen mat? Okej, okay, jag har förberett lite potatis. Jag har förberett köttet. Jag ska göra någon sås. Vad ska du göra nu Fredrik? Jag ska ändra ventilen ner till poolen så att den suger från botten och värma upp allt vatten. Okej. Okay. Spännande. Då får du kameran då så får du gå och göra det. Ja. Så, då ska vi öppna bottenventilen här. Så. Tar vi vattnet som är i botten av poolen. Så kör vi in den i filtret. Och så stänger vi den som är uppe då. Det är fördelen med två ventiler. För då kan man få en annan cirkulation på vattnet. Okej, nu har jag förberett all mat. Fredrik var fixar den där bottenventilen. Jag vet inte alls vad ni pratade om tillsammans. Men vi ska gå och hämta badkläder nu. För att vi ska bada i poolen. Första gången älskling sedan, alltså när den är varm. Jag har varit i den när den har varit kall.
sedan i innan Bali. Ja. Morfar är den i, var det varmt och skönt då? Ja. Jag tänkte hänga upp den här. Ja, de håller på att fixa poolstoppet här borta för den är, har hakat ur lite. Wow, äntligen poolen! Alltså jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag har saknat det här blåa ljuset ifrån poolen i vårt hem. Jag har duschat och tvättat håret nu och ska gå och klä på mig lite och så ska vi göra maten. För er som inte vet, våran pool gick sönder, eller värmepumpen till våran pool gick sönder när vi var, eller så vitt vi vet, när vi var på Bali i februari. Och sen har vi hållit på med försäkringsbolag sedan dess. Alltså vi har bråkat, vet, vi har inte gjort någonting fel, vi har inte kunnat göra det. Det var full garanti kvar på grejerna, du vet, alla såna här grejer. Och ändå så blev det inte funkat. Och nu var de ju då bytte i fredag, så lite mindre än en vecka sedan. Och nu är poolen uppe i temperatur, vi har rengjort den, vi har gjort allt fint och jag är så taggad. Alltså det är en så jävla onödig lyx egentligen att ha inomhuspool. Men när man väl har en så ser jag typ inte mitt liv utan att ha en. Så är det med det, jag var och duschade och tvättade håret där borta i den duschen som vi har där borta. Nu ska jag ska smörja in mig lite, klä på mig lite, sen ska jag gå och laga middag till oss. Vi är tillbaka där allt började den här morgon. Det känns inte som att vi har fått någonting gjort, men vi har fan varit igång oavbrutet förutom när jag satt och hade lite möten och så mitt på dagen. Så det känns ju jäkligt nice, men nu är jag ju då snustorr efter att ha badat. Jag behöver inte rengöra ansiktet, jag gjorde det i morse. Jag sköljde mig ju nu när jag var i duschen. Så jag tänker att jag kör lite hydrating toner från Biolico. Och jag kan inte stressa det här nog, hörni. Och då menar jag kan inte stressa detta nog. Hur billiga, otroligt snygga, bra, högkvalitativa produkter Biolico har släppt. Nej, jag har inte testat dem sedan tidernas begynnelse, men jag kan varmt rekommendera den. Jag tycker speciellt om den här hydrating tonen, för den är så här. Den är liksom lätt så att den sjunker in och lämnar ingen fet hinna liksom. Men den är ändå rik nog att den ger väldigt, väldigt mycket. Och jag tycker som sagt att BHA-tonen är ett jättebra alternativ att kombinera med. Det är bara det att jag kan inte överexfoliera min hud som är torr liksom. Rengöringen är trevlig. Jag tror att nu när det är, när jag har badat och så, då kör jag hyaluronic acid serumet. Ni vet att jag körde ju niacinamidet på morgonen. Jag är ju inte världens mest aktiva vitamin C-användare. Vitamin C funkar liksom inte alltid för min hud. Men de har ju ett vitamin C-serum och bakuchiol-serumet. Men det är inte en aktiv day for me in my routine den här dagen. Så jag kör nu en riktig fuktbomb bara efter badet. Och innan jag ska laga middag. Åh, helt otroligt. Alla produkter som jag har på liksom någonsin som är liksom över, eller vad man ska säga, det, alltså på händerna och så, det tar jag alltid på kroppen. Och sen bara smackar jag också på då lite kräm. Jag undrar om jag inte tycker att krämen är det bästa typ som de har i hela den här serien. Alltså det är en så trevlig kräm. Den är liksom tjock och god och härlig, men den är inte oljig, den är inte fet och jobbig och så. Den är som sagt milt parfymerad, värt att notera tycker jag. Jag tycker definitivt att ni ska kika in Biolicos hudvård. Ja men det är husse! Harley har en liten fil där, men jag tycker definitivt att ni ska kika in Biolicos nya hudvård. För att produkterna är otroligt, otroligt bra till en så låg liten prislapp. Jag har länkat dem här nere, annars kan ni bara gå direkt in på Lyko. Och det är ju då rabatt. Fram tills 2 december så har ni Biolicos redan jätteprisvärda hudvård till ett bättre pris. Och ni hittar dem såklart på Lyko. Nu ska jag lägga på ett kol, för jag hör hur, som sagt, hur grabbarna låter där borta. Så jag ska laga mat. Okej, jag har gjort en sås som i stekpannan bara för att spara lite disk. Och så får man den där köttsmaken liksom. En sås som min manager och mycket goda vän Matilda har lärt mig. Och sen kör vi lite härtkovä, som jag aldrig kan uttala. Och sen här har jag gjort
potatoes in the air fryer. Och köttet är just nu inne i ugnen och temperaturen är 52. Den ska upp och vila på 66. Fredrik står och bara, jag har gjort all mat klart, men han reder av såsen bara lite för han tycker att hon var lite tjockare sås. Så det gör han och jag plockar en diskmaskin. Var det skönt att bada, älskling? Det var jätteskönt att bada, äntligen. Äntligen, ja. Orden. Nu är maten färdig. Lite bönor, potatis, böna. Köttsås. Okej, TG, även kallad min pappa, har precis gått. Vi satt i soffan och pratade lite skit. Nu ska vi göra sista kanske projektet för idag. För jag, klockan är typ 7. Och jag är inte riktigt 7, jag ska inte titta efter en klocka här inne, älskling. Jag bara så här. Jag bara, klockan är typ sju, men jag ska också lägga upp en YouTube-video idag. Så vi ska bara sätta upp den här nu, sen ska jag gå ner och jobba lite grann. Jag har lite vatten i öronen. Kan det vara för att du har badat? Ja, men var det inte helt jävla freaking fantastic eller? Det var det. Det var jätteskönt. Female version of a hustler. Jag ska bara stå här och inte göra något vettigt. Åh, vill du gå in i ditt rum, Harley? Ja, varsågod. Harley älskar gästrummet, Fredrik. Det är ett favoritrum. Ja. Åh, gosa med mamma! Åh, gosa med mamma! Här kan vi stå. Och vara gulliga på kameran. Ja, för hur är han? Han kan leka med den där farliga verktyget som du inte tycker om. Det blir nog bra. Det blir nog bra. Vill du inte vara i sängen, Harley? Är det okej? Harley vill vara i linneskåpet. Ni står i linneskåpet. Harley vill gå in där. Jag älskar att jag var så här. Vi ska gå och sätta upp dammsugan nu, älskling. Mm. Det är på samma sätt som att Fredrik idag sa att vi hade gjort i ordning gästrummet. Vad var det du sa innan? Jo. Vad var det? Nej, vad var det? Som pappa sa. Han pappa bara, vad fint Fredrik har städat poolen. Och jag bara, det är jag som har gjort allt. Okej, inte riktigt allt, men 90% jag har, Fredrik. Jag har startat om maskinen en gång. Jag har startat om maskinen 12 gånger typ. Det är det jag har gjort. Och dragit, flyttat. Jag la i den, startade maskinen, flyttade den, startade om den, flyttade den igen, tog upp den och pappa bara, vad duktig du är, Fredrik! Du är jävla. Bang. Alltså vi har varit igång sedan vi gick upp i morse, vilken tur att vi tog sovmorgon. Annars hade vi fan coolat av, älskling. Ja. Vi har inte gjort så jobbiga saker, men vi har verkligen varit igång hela dagen. Åh, här står det en liten bebis. Åh, bebis, tas hunden. Kolla för det, vi har fått råttor. Det ringer han till Cimex. Kolla här, vilken gullig liten råtta. Åh, vilken gullig liten råtta. Oj, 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 oj. Det är jätteful råtta. Han är så trött på min skit idag, älskling. Den sitter uppe. Nu kommer vi till min uppgift. Dammsuga upp spånet. Och Dyson-dammsugan är ju då tvärdö. Eftersom den inte haft en laddplats. Så jag tar den vanliga borsten. Nu sitter jag här nere i mitt jobbrum vid klockan 7:30 på kvällen. Som vanligt. Alltså gumman jobbar dygnet runt. Och jag vill bara säga att mycket mer än så här blir det ikväll. Jag kommer sitta här några timmar nu. Sen så kommer jag att gå och lägga mig. Jag känner mig så glad. Vi har fått så mycket gjort idag. Säkert mycket, mycket mer än vad som kommer in i den här vloggen. Och vi har bara haft en så rolig dag, jag och Fredrik. Alltså vi pratade om det förut. Att vi har bara, du vet, vi har bara haft en så rolig dag. Och att poolen är up and running igen är typ mer än allt, måste jag verkligen säga. Tack för att ni ville kika på dagens vlogg, hörni. Om ni vill se mer vloggar, glöm inte bort att engagera er i de här, så ska jag försöka göra lite fler vloggar på the channel. Men jag vill också säga det, kika in by Lyko. Här står en till utav deras nya kräm. Och kika in by Lyko för tusan. Deras nya hudvård är otroligt. Det är så prisvärt, så bra grejer. Och som sagt, de har rabatt på prylarna fram till 2 december. Och det vill ni såklart inte missa. Jag har länkat alla här nedanför. Nu säger vi så. Tack för att ni hängde med idag. Glöm inte att ta hand om er och så syns vi igen i min nästa video.